Torr. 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 Lyssna. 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 Post. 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 Inbjudan. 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 Tvätta. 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 Bok. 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 Betala. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Ägg. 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 Skära. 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 Torr. Torr. Lyssna. Lyssna. Post. Post. Inbjudan. Inbjudan. Tvätta. Tvätta. Bok. Bok. Betala. Betala. Stanna kvar. Stanna kvar. Ägg. Ägg. Skära. Skära. Linjal. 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 Förlåt. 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 Studerande. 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 Go. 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 Go.
Hasander. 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 Säker. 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 Frukost. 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 Penna. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Hund. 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 Linjal. Linjal. Förlåt. Förlåt. Studerande. Studerande. Go. Go. Ha sönder. Ha sönder. Säker. Säker. Frukost. Frukost. Penna. Penna. Lära sig. Lära sig. Hund. Hund. Ensam. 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 Volleyboll. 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 Dyr. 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 Ursäkt. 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 Studie. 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 Vatten. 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 Fylla. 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 Närvarande. Närvarande. Närvarande.
Närvarande. Tandläkare. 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 Springa. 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 Ensam. Ensam. Volleyboll. Volleyboll. Dyr. Dyr. Ursäkt. Ursäkt. Studie. Studie. Vatten. Vatten. Fylla. Fylla. Närvarande. Närvarande. Tandläkare. Tandläkare. Springa. Springa. Lång. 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 Passera. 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 Sax. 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 Dotter. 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 Komma. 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 Falla. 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 Långsam. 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 Sjunga. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Gammal. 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 Lång. Lång. Passera. Passera. Sax. Sax.
Dotter. Dotter. Komma. Komma. Falla. Falla. Långsam. Långsam. Sjunga. Sjunga. Fram tills. Fram tills. Gammal. Gammal. Ben. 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 Orm. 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 Bära. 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 Strumpor. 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 Drön. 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 Valp. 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 Ganska. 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 Av. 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 Farbror. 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 Köpa. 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 Ben. Ben. Orm. Orm. Bära. Bära. Strumpor. Strumpor. Drön. Drön. Valp. Valp. Ganska. Ganska. Av. Av. Farbror. Farbror. Köpa. Köpa. Tillbaka.
Tillbaka. Tillbaka. Tillbaka. Bra. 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 Fattig. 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 Känsla. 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 Grön. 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 Stor. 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 Lim. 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 Runt. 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 Tärningar. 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 Hjälp. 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 Tillbaka. Tillbaka. Bra. Bra. Fattig. Fattig. Känsla. Känsla. Grön. Grön. Stor. Stor. Lim. Lim. Runt. Runt. Tärningar. Tärningar. Hjälp. Hjälp. Svag. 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 Smörgås. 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 Kök. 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 Kontrollera. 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 Kontrollera.
Fläsk. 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 Trevlig. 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 Simma. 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 Skön. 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 Söt. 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 Anka. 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 Svag. Svag. Smörgås. Smörgås. Kök. Kök. Kontrollera. Kontrollera. Fläsk. Fläsk. Trevlig. Trevlig. Simma. Simma. Skön. Skön. Söt. Söt. Anka. Anka. Socker. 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 Delfin. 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 Kyckling. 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 Billig. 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 Mellan. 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 Elefant. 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 Blomma. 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 Se. Se. Se.
Se. Känna. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Socker. Socker. Delfin. Delfin. Kyckling. Kyckling. Billig. Billig. Mellan. Mellan. Elefant. Elefant. Blomma. Blomma. Se. Se. Känna. Känna. Skaffa sig. Skaffa sig. Låna. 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 Låg. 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 Get. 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 Blåsa. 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 Färg. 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 Nötkött. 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 Hög. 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 Leende. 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 Aldrig. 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 Tror. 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 Låna. Låna. Låg. Låg. Get. Get.
Blåsa. Blåsa. Färg. Färg. Nötkött. Nötkött. Hög. Hög. Leende. Leende. Aldrig. Aldrig. Tror. Tror. Rena. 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 Kort. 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 Flyga. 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 Caps. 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 Igen. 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 Baseball. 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 Fot. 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 Blåsigt. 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 Tand. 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 Prata. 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 Rena. Rena. Kort. Kort. Flyga. Flyga. Caps. Caps. Igen. Igen. Baseball. Baseball. Fot. Fot. Blåsigt. Blåsigt. Tand. Tand. Prata. Prata. Gruta.
Gruta. Gruta. Gruta. Punkt. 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 Familj. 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 Runda. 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 Uppsättning. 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 Räkna. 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 Leva. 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 Kanske. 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 Tå. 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 Sälja. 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 Gruta. Gruta. Punkt. Punkt. Familj. Familj. Runda. Runda. Uppsättning. Uppsättning. Räkna. Räkna. Leva. Leva. Kanske. Kanske. Tå. Tå. Sälja. Sälja. Skjorta. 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 Oroa. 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 Molning. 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 Träffa. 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 Träffa.
Mus. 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 Frånvarande. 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 Varm. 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 Snabb. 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 Börja. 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 Skrivbord. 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 Skjorta. Skjorta. Oroa. Oroa. Molning. Molning. Träffa. Träffa. Mus. Mus. Frånvarande. Frånvarande. Varm. Varm. Snabb. Snabb. Börja. Börja. Skrivbord. Skrivbord. Katt. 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 Arg. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ljuv. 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 Arbete. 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 Både. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Hacka. Hacka. Hacka.
Hacka. Mormor. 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 Tacka. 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 Katt. Katt. Arg. Arg. Ring upp. Ring upp. Ljuv. Ljuv. Arbete. Arbete. Både. Både. Koka upp. Koka upp. Hacka. Hacka. Mormor. Mormor. Tacka. Tacka. Ris. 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 Innan. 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 Stå. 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 Kock. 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 Byta. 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 Jobb. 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 Läkare. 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 Grå. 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 Skriva. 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 Efter. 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 Ris. Ris. Innan. Innan. Stå. Stå.
kock, kock, vita, vita, jobb, jobb, läkare, läkare, grå, grå, skriva, skriva, efter, efter, näsa, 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 kniv, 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 start, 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 anteckningsbok, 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 sätta, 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 öga, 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 väska, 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 snabbt, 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 sylt, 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 bakom, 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 näsa, näsa, kniv, kniv, start, start, anteckningsbok, anteckningsbok, sätta, sätta, öga, öga, väska, väska, snabbt, snabbt, sylt, sylt, bakom, bakom, lejon,
Lejon. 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 Mor. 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 Avsluta. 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 Groda. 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 Beröm. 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 Ge. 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 Mjölk. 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 Ledsen. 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 Döda. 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 Håll. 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 Lejon. Lejon. Mor. Mor. Avsluta. Avsluta. Groda. Groda. Beröm. Beröm. Ge. Ge. Mjölk. Mjölk. Ledsen. Ledsen. Döda. Döda. Håll. Håll. Stark. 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 Fråga. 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 Bakåt. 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 Dryck. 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 Dryck.
Häst. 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 Tidigt. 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 Tå. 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 Kläder. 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 Fisk. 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 Fröken. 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 Stark. Stark. Fråga. Fråga. Bakåt. Bakåt. Dryck. Dryck. Häst. Häst. Tidigt. Tidigt. Tå. Tå. Kläder. Kläder. Fisk. Fisk. Fröken. Fröken. Hård. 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 Middag. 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 Mycket. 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 Lärare. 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 Fånga. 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 Växla. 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 Ung. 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 Ful. Ful. Ful.
Ful. Salt. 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 Gråta. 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 Hård. Hård. Middag. Middag. Mycket. Mycket. Lärare. Lärare. Fånga. Fånga. Växla. Växla. Ung. Ung. Ful. Ful. Salt. Salt. Gråta. Gråta. Räv. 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 Sväng. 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 Fotboll. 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 Lila. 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 Sluta. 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 Dö. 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 Axel. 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 Lektion. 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 Tunn. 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 Skicka. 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 Räv. Räv. Sväng. Sväng. Fotboll. Fotboll.
Lila. Lila. Sluta. Sluta. Dö. Dö. Axel. Axel. Lektion. Lektion. Dun. Dun. Skicka. Skicka. Jacka. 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 Anlända. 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 Cykel. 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 Spela. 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 Kjol. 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 Gaffel. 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 På. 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 Björn. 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 Växa. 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 Steka. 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 Jacka. Jacka. Anlända. Anlända. Cykel. Cykel. Spela. Spela. Kjol. Kjol. Gaffel. Gaffel. På. På. Björn. Björn. Växa. Växa. Steka. Steka. Sjuk.
Sjuk. Sjuk. Sjuk. Kärlek. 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 Sova. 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 Läsa. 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 Borsta. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Nacke. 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 Klocka. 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 Säga. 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 Farfar. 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 Sjuk. Sjuk. Kärlek. Kärlek. Sova. Sova. Läsa. Läsa. Borsta. Borsta. Kolla på. Kolla på. Nacke. Nacke. Klocka. Klocka. Säga. Säga. Farfar. Farfar. Tumme. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Peppar. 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 Myra. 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 Myra.
Klassrum. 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 Ut. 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 Flytta. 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 Behöver. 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 Ringa. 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 Hoppa. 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 Tumme. Tumme. Tvärs över. Tvärs över. Peppar. Peppar. Myra. Myra. Klassrum. Klassrum. Ut. Ut. Flytta. Flytta. Behöver. Behöver. Ringa. Ringa. Hoppa. Hoppa. Dansa. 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 Stänga. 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 Hata. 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 Små. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Besök. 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 Alltid. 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 Plocka. Plocka. Plocka.
Plocka. Tjock. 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 Dörr. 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 Dansa. Dansa. Stänga. Stänga. Hata. Hata. Små. Små. Njut av. Njut av. Besök. Besök. Alltid. Alltid. Plocka. Plocka. Tjock. Tjock. Dörr. Dörr. Lära. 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 Mun. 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 Vegetabiliska. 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 Sur. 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 Lätt. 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 Byxor. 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 Måla. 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 Stol. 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 Bra. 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 Lycklig. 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 Lära. Lära. Mun. Mun. Vegetabiliska. Vegetabiliska.
Sur. Sur. Lätt. Lätt. Byxor. Byxor. Måla. Måla. Stol. Stol. Bra. Bra. Lycklig. Lycklig. Gå. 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 Arm. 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 Rik. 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 Smutsig. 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 Mat. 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 Bröd. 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 Äta. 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 Öra. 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 Tallrik. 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 Kör. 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 Gå. Gå. Arm. Arm. Rik. Rik. Smutsig. Smutsig. Mat. Mat. Bröd. Bröd. Äta. Äta. Öra. Öra. Tallrik. Tallrik. Kör. Kör. Känna till.
känna till, känna till, känna till, knä, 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 knä. Tryck, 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 tryck. Polis, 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 polis. Kall, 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 kall. Öppna, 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 öppna. Skrika, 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 skrika. Vänta, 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 vänta. Törstig, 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 törstig. Brorsan, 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 brorsan. Känna till, känna till. Knä, knä. Tryck, tryck. Polis, polis. Kall, kall. Öppna, öppna. Skrika, skrika. Vänta, vänta. Törstig, törstig. Brorsan, brorsan. Sitta, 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 sitta. Ha på sig, ha på sig, ha på sig, ha på sig. Brun, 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 brun. Promenad, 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 promenad.
Får. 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 Resten. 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 Hatt. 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 Dålig. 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 Sjuksköterska. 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 Så. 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 Sitta. Sitta. Ha på sig. Ha på sig. Brun. Brun. Promenad. Promenad. Får. Får. Resten. Resten. Hatt. Hatt. Dålig. Dålig. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Så. Så. Bröst. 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 Rör. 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 Armbåge. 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 Ner. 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 Baka. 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 Kanin. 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 Blå. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om.
Tycka om. Röd. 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 Höger. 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 Bröst. Bröst. Rör. Rör. Armbåge. Armbåge. Ner. Ner. Baka. Baka. Kanin. Kanin. Blå. Blå. Tycka om. Tycka om. Röd. Röd. Höger. Höger. Slips. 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 Hitta. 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 Häftigt. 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 Göra. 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 Värma. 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 Gris. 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 Vår. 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 Godis. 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 Dra. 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 Förstå. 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 Slips. Slips. Hitta. Hitta. Häftigt. Häftigt.
Göra. Göra. Värma. Värma. Gris. Gris. Vår. Vår. Godis. Godis. Dra. Dra. Förstå. Förstå. Potatis. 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 Hungrig. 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 Bära. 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 Tillsammans. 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 Följ. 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 Golv. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. I. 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 Moster. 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 Tala. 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 Potatis. Potatis. Hungrig. Hungrig. Bära. Bära. Tillsammans. Tillsammans. Följ. Följ. Golv. Golv. Ha kvar. Ha kvar. I. I. Moster. Moster. Tala. Tala. När.
När. När. När. Svår. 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 Mage. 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 Djur. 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 Stövlar. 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 Hoppas. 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 Nu. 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 Kropp. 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 Skratt. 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 Ansikte. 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 När. När. Svår. Svår. Mage. Mage. Djur. Djur. Stövlar. Stövlar. Hoppas. Hoppas. Nu. Nu. Kropp. Kropp. Skratt. Skratt. Ansikte. Ansikte. Suddgummi. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Väder. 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 Ha. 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 Ha.
svart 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 vilja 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 vem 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 våt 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 prova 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 gul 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 suddgummi suddgummi använda sig av använda sig av väder väder ha ha svart svart vilja vilja vem vem våt våt prova prova gul gul